Världskartepusslet. Okej. Alla blåa bitar här. Och de röda här. Rakt och snyggt, Billy. Rakt och snyggt. Den biten ska hit, vilket betyder att den biten kan göra så där. Färdig! Vänta, inte färdig. Det saknas en bit. Ja, Nya Zeeland saknas. Inte igen. Inga problem, jag kan hitta den. Var är du, Nya Zeeland? Nya Zeeland! Jag vet, jag ritar efterlysta fischer för Nya Zeeland. Jag har sett upp en Nya Zeeland-affisch på dig nu. Pip två gånger om vi kan vara vänner. Tack, Zeeland! Åh, lilla myran. Du försöker bara all den där maten alldeles själv. Ja, men fortsätt så, lilla vän. Okej, affischerna är uppe. Nya Zeeland kommer snart att dyka upp. Rätt tänk, Bingo. Jag är nästan färdig. Vill du att jag ska leka med dig? Nej, tack. Det går bra. Vi ses, Chloe! Va? Jag är tillbaks! Bingo, det saknas en pusselbit. Ja, Nya Zeeland. Har du sett den? Den är på din bok. Jasså. Ja, Bingo. Affischerna funkar. Kolla, Bluey. Pappa, kiwis är bruna. Bra!